Goddag, goddag. Tänkte jag skulle visa den nya fina minikartan på Swift som har tillkommit idag. Här har vi den uppe till höger. Längst ner i kanten på minikartan ser vi barnprofilen som vi innan såg högre upp här. Den lilla orangea pilen här nere visar var du själv befinner dig eller den du tittar på. Den rödvita visar komportalen på toppen. Den gröna är sprinten. Och det Z:et är start och mål. Linjen. Uppe till höger här ser vi lutningen som man just nu befinner sig i. Vi ser även portalen uppe till höger här. Det kom portalen. De blå pluttarna är givetvis cyklister. Och man ser även de man möter. Nu ser ni på väg ner här nu. Sen kan man klicka på kartan. Då ser man den från lite olika vyer. Vi har tre olika nivåer av klick. Vi ser även start och mål. Startfållorna, ska jag säga. De röda är kompisar, tänkte jag säga på Swift. Sådana som du har taggat som vänner. Eller favoriter, tänkte jag säga. Ride Leaders ser ut så här. De har en stjärna över sig. Enkelt och smidigt att se vad ledaren för gruppen är. Nu är jag inte med i gruppcyklingen här, så jag ser inte ledarpilen som jag annars hade gjort, men jag ser honom på kartan och det underlättar ju ännu mer att veta om man är framför eller bakom sin ledare. Speciellt då om man klickar ut lite så är det ytterst lätt att kunna se var ledaren befinner sig. Normalt sett ska man ju befinna sig bakom eller precis i närheten i alla fall. Ser jag att jag har en kompis till i fronten här någonstans. Vi ska se vem det kan vara.